Tjenixen, fredag morgon, förmiddag. Ska vi se, 8:15. Jag hade ingen digital. Jag har runt klockan nu faktiskt. Vi ska gå över till en annan digital. Det ska jag faktiskt göra, den riktigt stora hjärnan. Över hela klockan faktiskt. Jag är på väg. Jag ska in på toa 9:00. För jag ska faktiskt gå lite tidigare. Jag måste bara sätta mig ner i soffan. I fläkten. Det var någonting jag ville ha. Ska vi se här. Känna i. Men det här är heller. Vänta. Nu har jag bytat. Klockan till digital. Så klockan är 8:46. Och nu vill jag ta av den. Jag har ju vaxproppen kvar. Så jag ska faktiskt se om den kan lossna lite. För jag vill lyssna på musik på typ på bussen. Bland annat därför jag vidjar. Alltså det är svinkallt idag. Alltså det är frost. Alltså jag skojar inte. Den här plaskdammen vi har här mellan husen. Det är en damm. Jag har pratat om den tidigare. Alltså den är frusen. Uppe på. Jag kan inte säga att den är bottenfrusen. Det har jag ingen aning om. Men den är frusen. Så jag är ju lite så. Ska jag behöva gå över till mina jävla vinterkängor? Vad säger denna? Jag gick ifrån den precis. Alltså det, nu är det 4 minus. Sen blir det 2 klockan 9. Och sen 10:10 och 11:00 blir det 3 plusgrader. Så det är fortfarande väldigt kallt. Och jag är så inställd på att jag ska ha mina gympaskor nu. Det kan ju bli kallt igen. Jag vet ju det. Men jag orkar inte sätta på mina pads till mina vinterskor. Jag måste fixa andra vinterskor. Det är bara så. Detta funkar inte. Jag trivs ju inte alls med dem. Jag vill ha gympaskor som är fodrade. Jag måste hitta. Det måste finnas. Det kan inte bara vara mitt huvud. Seriöst. Det kan inte bara vara det. Jag måste bara vrida fläkten. Och så snurrar den på fel håll. Du ska komma till mig. Här sitter jag. Där, nu så. Provar vi där. Ja. Så jag har faktiskt 10 minuter på mig. Jag fixar med vinterskorna. Men det känns... Alltså jag, hur fan ska jag frysa så jävligt med mina fötter? Bara för att jag ska vara så jäkla envig. För jag, mina, vad heter det, yllestrumpor är inte torra från igår. Så jag kan inte ha dem. Då blir det kallt och så, alltså nej. Åh, jag vill in i örat. Jag vill bara så att det ska lossna. Alltså jag måste gå 20 över. Jag måste gå 20 över ner. Så det är lite sådär. Valet i kvalet. Vad gör jag? Ska jag frysa om fötterna så gör ont? För det är kallt på balkongen. Det är svinkallt. Jag får nästan ta på mig mina skor. Nästan sätta ut dem. Och sen ta på mig dem. Alltså jag blir så ledsen när det är så här. För att jag ska ju gå hem sen. Det är tokig på mig själv. Thank you.
Så då sitter jag här i stan och väntar in tiden. Jag tog en tidigare buss, mycket tidigare. Jag hade tänkt fel på rätt håll. Jag är inte sen i alla fall. Händer det att jag väntar här än att jag kommer för sent. Faktiskt, nu ska jag vänta här en halvtimme, klockan är 10. Den bussen jag ska ta går en minut över halv. Och det stämmer ju. Det är det jag kommer upp. Men sen när man är övertrött. Men som sagt, hellre på detta hållet än att jag hade tagit på sen buss. Och denna, alltså nej. Så vi ser. Alltså jag känner mig så ledsen. Jag mår inte bra utöver ändå. Och jag kände också lite så att det var skönt att jag gick som jag gjorde. För att så länge jag hade väntat hemma så jag hade varit att gå ut. Men den här bussaffären, han var så... Jag vet inte. Han hade nog en dålig dag, tror jag. Jag har plats så efter där jag kom fram. Första hållplatsen inte till området. Så... Jag undrar hur man räknar. Räknar man tre eller räknar man två? Jag räknar två. För då kommer hon. Den kör ju från där jag åker på. Och sen kommer de andra hållplatserna. Alltså jag är hållplats två. Jag har inte alls hittat någon. Det var två personer. En som var ensam. Och den andra hade barnvagn. En kvinna med barnvagn. Och hon skulle på. Men han öppnar inte. Mittendörrarna. Han vill att hon ska gå på där framme och han är så rolig. Och jag trycker på knappen för att hon ska gå på. Men då trycker jag på stoppknappen och då stannar de nästa hållplats. Och jag sa att jag tryckte för att hon skulle på. Och då muttrar han med att hon ska gå på där framme. Med barnvagnen. Jag vet inte. Många går ju på där i mitten. Jag vill säga där bak, men i mitten där man går av. Jag har skrivit... Jag vill klaga på det här. Jag tog fast inte bussen mot tyvärr. Men jag har tiden på bussen. Jämt till den där dagen. Och sen kan... Min god man kommer ju inte idag, men nästa fredag. Och det är då vi kunde... Det är en vecka. Men jag måste ha hjälp med det här också. Att kanske formulera det på ett annat sätt. Hon kanske kan fråga mig mer ingående. Jag kanske har missat något. Men jag har ett utkast i alla fall som jag vill kalla det för. Och jag tog namnet på bussplatsen också. Tog namnet, numret så är det. Namnet på bussplatsen där det hände. Så det är så. Så länge man har tiden och bussplatsen så bör de kunna kolla vem som körde den dagen. Och han körde rätt aggressivt också. Så jag är tacksam över att jag ska gå hem. Ska gå hem. Alltså faktiskt. Och det kommer bli jätteskönt. Jag känner liksom hur skönt. Alltså det var bra att jag tog den här jackan också. Jag behöver inte stressa hem i heller. För den andra jackan, den gråa. Den hade varit kall. Men jag blir så... Jag är så känslomänniska. Så jag vill gråta för hennes skull. Alltså lite inte... Eller vad heter det? För hennes skull. Men för hennes... Jag såg hennes förtvivlan när han bara kör i fram. Hon har inte gjort något fel, hon är inte sen. Hon har stått och väntat.
Och så vill han inte bara öppna nyckeldörrarna för att han ska komma in. Jag har skrivit det också, vad som gäller. Vad är det som är, för jag är så många som öppnar nyckeldörrarna till barnvagnar och alltså liksom annat. Jag vet inte. Men jag kunde varit snäll. Och kanske är ny jämt till den här situationen också. Och har också sett att man går på där bak. Jag hoppas också att hon också anmäler detta. Men som sagt, jag fick inget nummer på bussen. Jag vågar inte ta det. Jag vågar inte. Man kan ha en dålig dag. Det ska inte gå ut av andra och absolut inte när man jobbar med sånt här jobb som man gör. Med bussar och människor och sånt. Och där kommer klinga på mig. Ja. Och vilken liten bil. Oh my god. Och då var den bussen jag skulle egentligen ha tagit. Det måste jag väl. Som kommer här nu. Oh my god. Jag hade inte behövt vänta så länge. Men jag vet inte. Jag har filmat här och pratat med er. Och tittat lite på folk på Sampa. Kylfilmen blir lite kallt varm. Så är det när det är minusgrader igen. Vad var detta för en vinkel? Oh my god. Det är mitt glas från i morse. Det blir inte bättre än så här. Ska vi se, blir det bättre att ställa den där i? Så, det kom högre upp i alla fall. Det är vattenflaskan som syns där. Klockan är 1, alltså prick 1. Jag ser ut som svår sju svåra år. Är det något sånt man säger? Och jag mår som jag ser ut som ett vrak. Jag har fått in med den här. Jag åkte ju ner till stan alldeles för tidigt. Det har jag ju pratat om också. Och pappa ringde. Jag gick in om apoteket Hjärtat. För jag behövde öronproppar i silikon som går utanför örat. Som jag ska använda när jag dammsugar av mina kläder. För jag får ju vaxproppar i och med att jag trycker in. De har varit jättebra, de jag har tryckt in i. Men de här silikon är faktiskt också bra. Och det är bara det jag ska lära mig att veta hur jag ska använda dem. De är lite snicksninga, tycker jag. Jag skulle kunna faktiskt. Ja, det skulle jag nog inte vilja, nej. Jag ska hoppa in i duschen. Jag ska dricka rejält. Jag är så törstig. Tjenixen. Så. Det var nästan rejält. Det gick ju bra. Det var en kvinnlig som jag fick idag. Jämte till blodprov. Ja, bevis. Alltså jag är så trött. Jag vet inte när jag blir inkallad. Det är ju på nummerlapp. Så när numret kom, alltså det var så skönt att ta det vid denna tiden, för det var inte alls många, det var inte lång kö, det var nog folk som satt och väntade på någonting annat också, eller så satt de och väntade. Så de som satt där och väntade, de väntade nog bara på några andra runt om, jag vet inte. Men i alla fall så jag tycker det gick väldigt fort. Jag vet inte. De tog bara 2 rör.
Jag blev lite så, gick jag i förväg. Alltså skulle jag ha väntat, skulle jag in igen? Men då måste hon vara tydlig med det, tyckte jag liksom. Men det tyckte jag inte att hon sa. Ja, i alla fall. Annars får jag ta de rören på måndag helt enkelt. Jag ska ju dita på måndag igen. Jag ska sen. Så när jag var klar. Jag var jättes. Alltså jag är inte svårstucken överlag tycker jag. Men jag är svårare. Det är jättesvårt att hitta mina ådrar. Jag har aldrig. Jag sa det förra gången också. Det är jättesvårt att hitta. Men jag är väldigt stressad. Jättestressad. Och jag känner inte mig egentligen så stressad. Men jag är i en situation som man inte vill vara i. Och sen är jag så stressad över att jag hinner inte ta mina pauser. Så jag ringde faktiskt till mamma nu också. Och jag ska stänga av denna helgen. Och det var rätt skönt att pappa ringde när jag var utanför sjukhuset. Så inte han ringer jämt till helgen. För jag kände liksom bara. Men när jag. Anmäler mig i luckan. Och sen går jag inom toaletten. För där är tid. Där är tid. Jag är väldigt tidig av mig. Och sen. Kallar de in mig. Hon sticker en gång faktiskt. Till slut. Jämt till den armen där. Och tar det hon ska. Tror jag. I alla fall så. Jag är klar. Tar jag mina grejer. Går in på toaletten. Tittar på klockan när jag är på dass. Då är det 19 över 11. Och jag ska bli inkallad 20 över. Så jag vet inte när jag blev inkallad. Om jag ska vara riktigt ärlig. Jag kollar inte på klockan. Jag bara kollar på väggen jämte till nummergrejen och där. Det gärna med pappa ringde innan jag. Alltså jag pratar jättekonstigt för jag är så trött. Och det. Pappas fru. Det är inte så bra med henne. Mer än när det är bra med henne. Alltså det är jätterörigt. Men. Ja. Men jag vill inte gå ut med det. Så det är lite så. Och. Pappas fru, jag har ju aldrig kallat henne för mamma. Jag har aldrig bott med dem så jag har aldrig börjat kalla henne för mamma. Och det känns inte, vi är inte på den nivån överhuvudtaget. Så det är pappas fru för att inte lägga ut några namn. För jag har inte sagt mina föräldrars namn heller här på YouTube. Så jag vill hålla det där. Samma sak med min god man. Lite jobbrelaterat och lite så, inga namn på YouTube. Och när det gäller jobbrelaterat i LSS, om jag hade sagt några namn jämt i den situationen, då hade det inte blivit så jättebra. Faktiskt ändå. I alla fall så. Så pappa blev lite orolig nu jämt till den där situationen. Så han sa det, ni har inte hört av er, jag blev lite orolig. Så att det är ett, jag berättar, jag vet inte om det är pappa som ringer, om jag ringer till pappa. Jämte till när de hade hittat avvikelse, jämte till mitt skelett. De tror att jag har cancer i skelettet också. Och då var det liksom, då berättade jag det för pappa jämte till det här telefonsamtalet. Och då ringer, ja pappa ringde, just det, pappa ringde till mig. Och sen ringer han faktiskt mamma dagen efter och frågar om det är sant det jag sa. För mamma var ju med när läkaren sa det här. Men jag känner liksom, jag sa det till min kurator nu också på sjukhuset, att det känns som att jag inte blir trodd på. Varför skulle jag säga att jag har cancer, eller de tror att jag har cancer i skelettet? Varför skulle jag säga någonting sånt om inte det kommer från läkare?
Det gör man bara inte. Det gick att jag har cancer under armhålan och i mitt fucking bröst. Alltså seriöst. Det räcker gott och väl. Jag vill inte ens ha det där. Amen. Ja. Så. Jag ryker mitt halsband för jag inte duschar med det. Så jag ska redigera. Jag tror att jag ska lägga ner den på telefonen faktiskt. Där är en video som ska läggas ut idag också. När jag har fått reda på idag att jag har cancer. Den öppnades 8 i morse. Och sen är det en video till. Eller ja, där är flera videos som ska redigeras helt enkelt. Så jag ska sätta mig och göra det sen efter min napp. Jag måste lägga mig ner. Jag ska ta mig en dusch. Och jag vill säga förlåt över att det blir lite rörigt när jag pratar. Men det är väldigt mycket. Jag hinner inte ta mina pauser som jag pratar om hela tiden. Och allt vad det nu innebär. Men det är krävande just nu. Och det kommer det vara hela året säkerligen. Jag kommer nog inte kunna få de pauserna jag egentligen behöver. Och som jag vet inte om jag har yttrat mig om det tidigare. Men annars upprepar jag mig och jag bryr mig inte. Men jag är lite skeptisk till när jag ska. När jag får ju den infarten här. Jämt till den medicinska. Jämt till. Ja, vad det nu heter. Och jag kan så grejs i mig sen. Där är någonting av en paus som ska bytas ut. En gång i veckan utöver på vår central. Och jag känner att det kommer bli det såna konstiga tider, såna random tider. Alltså liksom. Yes, yes. Men i alla fall, vi ses när vi ses igen. Det blev en extra video. Den är lite rörig. Jag ber om ursäkt igen. Livet är jättejobbigt just nu. Att jag ens filmar det här. Ni ska vara jävligt tacksamma över att jag ens öppnar upp mig och pratar om det här. Så får det bli som det blir helt enkelt. Om inte vi ses på måndag så ses vi i alla fall på tisdag, eventuellt på onsdag. Nu måste jag försöka ta mig en paus. Jag säger redan nu faktiskt godnatt och sov gott, för jag är mer eller mindre helt. Jag är tillbaka och det är fortfarande fredag kväll. Jag har glömt kinderäggen. Jag har två kvar. Jag behöver köpa fler. Kanske, jag har sagt till mamma att hon ska köpa yoghurt till mig. Jag betalade naturligtvis själv. Men nu, i och med att jag kommer inte orka handla till helgen. Så jag skickat henne. Jag ska ha yoghurt. Laktosfri yoghurt. Säg till om bananer också. Säg till om kinderäggen. Alltså jag har jätteont i den armen. Och det är höger. Och det är i samband med cancern. Och jag har ju cancern under armhålan också. Men jag måste ha gjort någonting. Åh, fuck. Nej, jag satt och spände mig. Åh, på bussen. Härifrån ner till stan. Jag satt på sidleds jämte till fönsterna. Där satt jag så åkte jag så framåt. Och där är ju inte så att, vad heter det, ingen rygg så att säga. Som jag hade slappnat av det så hade jag ramlat baklänges. Så jag fick hålla emot. Ja, men nu fattar jag. Jag blev lite rädd att liksom. Visst kan som kan sprida sig. Men
Man blir så lätt nojig. Förlåt. Men... Jag vet, detta var någonting annat. Vad är det här? Vad glad jag blev. Jag kanske skulle börja. Jag behövde nog den här idag. Billy Bunka. Jag väntar med Billy Bunka. Jag har i. Jag ska se här. Jag ska lyssna på speciellt sätt den där. Okej, okay, ja men då spelar den jag. Billy Bunka den yngre. Oh my god. Det var så gulligt när man får något nytt. Alltså jag blir helt så blowing up. Jag har inte sett denna filmen. Jag kanske ska ta och göra det. Jag älskar ju Billy Bunka med Johnny Depp. Men sen är jag, har jag en liten crush på honom. Det var någon sån liten sekvens med Johnny Depp. Det var bara för några dagar sedan faktiskt. Jag var liksom bara, nej jag får swipa förbi. Han är för snygg, jag klarar inte av det längre. Men liksom, Johnny Depp när han var ung. Så snygg. Han är, alltså han vet ju nog om att han ser bra ut. Och det gör ju också att vissa kan ju bli lite, alltså lite sådär, vad heter det, kaxiga eller man ska kalla det för. Jag vet om att jag är snygg, jag vet att det ser bra ut. Men han blir generad istället. Jag tror att han är faktiskt känslomänniska. Alltså liksom kanske inte lätt för att gråta så, men ändå har jag ändå lätt för. Ja, jag tror det går nog på den. Jag tror inte han är den mannen som ska vara hård och mucho och så här. Nej, jag tror fan inte det. Det var vad jag tror. Det är spekulationer. Jag har ingen aning. Men jag kommer ihåg i alla fall när jag bodde hemma. Jag hittade, jag vet inte om det var Okej-tidningen. Ni som vet vad det är för tidning, ni vet. Jag vet inte om den finns än idag. Jag har ingen jävla aning. Men då var det en artikel om honom. Och då var han ju 40. Och vi pratar ju att jag var inte ens 20 på den tiden. Så han är ju väldigt, om jag, förlåt Johnny Depp, förlåt. Snälla, ta inte illa vid dig. Men du är väldigt gammal. Men du är så snygg. Så det var ju liksom det här att jag fick ju ge med mig jämte till att vi kan inte bli tillsammans. Du är alldeles för gammal för mig. Men då, drömmar, det kan man visst göra. Ska den i min lilla samling och jag ska äta mitt choklad med kaffe. Jag ska gå in i duschen sista omgången. Och allt vad det innebär. Och sen ska jag faktiskt gå och lägga mig. Jag är så trött. Godnatt.